Come on, save them. Oh, I'll hold this in a minute. Kom med her inne. Det er rakt gjennom. Kom på den siden her. Du vil lette? Godt. Her er en til her. Ja, nå går jag runt om. Gör lite ljud på den sidan. Där inne innan. Ja, vi kan ha en ficklampa. Vi har en 10 bort. Ingen som har ficklampa. Runt hörnet på toaletten stod där 3 stycken innan. Jag vet inte om man ska gå runt och spraya där. Eller vad? Tack så mycket. Tick! Ja! Inget för någonting! Höger sida, vänster sida. Jag litar inte på dig. Jag litar inte på dig. Ska vi pussas och kramas upp toaletten? Kom då. Så det tar ut rakt in. Typ snek in. Jag pushar in här. Är det fri? Thank you.
Yeah.